Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Centus Biluthyrning, Lindrots webbutik och Norrvakt. Hej, välkommen till vårat gäng, en podd av och med Luleå Hockey. Idag med mig Thomas Fröberg och Ulf Engman. Välkomna hit. Först och främst då Thomas, Instagram-fråga. Vi är tuffast möjliga, Norvalla eller Delfinen? Ja, det är ju Delfinen. Norvalla är lite för kall och lite för lite folk i. Var ligger Norvalla? Ja, det ligger i Vårberg, 2 mil utanför Karlstad. Och en annan fråga från Instagram är, hur trivs du och har det blivit som förväntat? Jag trivs faktiskt bättre än vad jag hade förväntat mig. Faktiskt, jag trivs bättre än vad jag hade förväntat mig, måste jag säga. Sen visste jag att jag skulle trivas med. Men allting runt omkring och allt, det har varit glad, positiv överraskning. Det är 200 dagar på torsdag som du har gjort på jobbet. Känner du att du har fått åstadkomma det du har önskat under den perioden? Det är alltid svårt att sätta sig in i en ny klubb. Det är ganska många som har jobbat här i många, många år. Och det gäller att ta lite små steg här och där. Men det är inte bara att komma in som en ångvält, utan det, jag tycker att det känns bra. Det har blivit mottagande väldigt bra. Och hur säger du att samarbetet med Ulf har gått? Ja, det är jättebra. Vi är ju två vitt skilda personer, men vi kan jobba väldigt bra ihop, tycker jag. Det har varit otroligt positivt. Har vi facit från dig då, Ulf? Hur tycker du att det har varit de här första 200 dagarna? Ja, så där. Han tycker jag haft det ganska kämpigt där inne. Nej, det funkar väldigt bra. Thomas har ju väldigt mycket energi och har kommit in. Så att, det händer lite grejer och det blir med ny röst och nya tankar. Så tror jag att det höjer oss andra också. Så att, det känns jättebra. Och vad säger ni båda om starten på säsongen rent sportsligt? Om vi börjar med dig, Ulf. Ja, det har väl varit en del upp och ner. Totalt sett relativt nöjd ändå med starten. Vi spelade ett väldigt bra anfallsspel. Jag tittar rätt mycket på våran detaljerade statistik i Sportlogic och sådär. Och där ser det ju väldigt bra ut anfallsmässigt. Där vi är bäst av alla och skapar målchanser i 5-5. Sen tycker jag försvarsspelet har inte varit riktigt att man känner igen oss sen tidigare. Men där är jag helt övertygad om att tränarna kommer att sätta det, så att det känns, totalt sett känns det väldigt positivt, även om spelet har varit upp och ner. Och när det gäller den här statistiken, vilka parametrar tittar du på och hur pass tillförlitliga är de liksom, när man bara spelat ett antal matcher? När börjar man som kunna lita på siffrorna, tycker du? Ja, men jag tycker ändå att man relativt snabbt kan göra det. Sen svänger de ju färre matcher du spelar, ju snabbare svänger ju siffrorna för varje match man har, men nu tycker jag ändå att det börjar sätta sig, och man tittar ju även hur det ser ut för andra lag och så, och siffrorna stämmer ganska väl över med hur det ser ut i tabellen också, så att de stämmer nog rätt bra. Det var mycket i grunden, så tittar man ofta på de här expected goals som är skapade målchanser, och där man får olika värden beroende på hur farlig situationen är. Att ett friläge får man högre poäng för än om du kastar in en puck från blå linjen, och är det skymning så får den också ett högre värde. Så att det är en väldigt bra modell. Och Thomas då, fråga från Instagram. Har säsongen motsvarat era förväntningar, eller känner du att vi borde vara högre upp i tabellen? Högre upp känner jag ingen att vi kanske ska vara. Jag tycker att det är klart alla strävar efter att ligga etta, givetvis. Jag tycker att vi är många som har visat att de är duktiga och spelar ishockey. Sen har vi inte fått alla att gå samtidigt. Jag skulle vara mer orolig om jag hade någon som faller ur ramen utav de här nya killarna till exempel. Då hade jag varit mer orolig. Nu tycker jag att de har visat allihop som är här att de är på en väldigt, väldigt hög nivå. Så jag tycker det ser jättepositivt ut för framtiden. Vi har en fråga från Instagram om vi är nöjda eller om det finns något i spelet som vi saknar. Ja, det är ju att de ska kugga i allihop. Den jag sitter och väntar på i SHL idag är en väldigt svår liga att spela i, så kan ta ett tag för vissa, och i vissa matcher så passar det motståndet för en del av dem, men jag ser ändå att det finns väldigt mycket i dem. Får en fundering också från Instagram om ni har någonting att säga till om kring formationer, och han tycker att ni ska tipsa Bulam om Omark, Andreasson och Normi. Ja, vi är med, men det är oftast är det ju tränaren som har den dagliga verksamheten som är med och
gör femmer givetvis. Sen kan ju vi komma in med lite infallsvinkel vad vi tycker och sådär. Men oftast så tycker jag det är tränarna som de är anställda för en sak i en förening. Och då är det de som ska vara där. Sen försöker vi vara med och hjälpa till så att det ska bli bästa möjliga från varje individ. Och vad säger du, Ulf, om den formationen och Omark Andreasson Normi? Ja, det hade kunnat vara spännande, absolut. Det tror jag. Det hade kunnat funka. Vi är som banar väg lite grann och få skickliga spelare till där. Så att det hade kunnat funka. Och en annan Instagram-fråga. Har vi det lag som krävs för att kunna ta SM-guld till våren? Tycker jag helt klart att vi har. Sen är det många lag som är duktiga, så det kommer inte att vara enkelt. Det som är viktigt mot slutet, det är ju att man håller sig så skadefri som möjligt. Men helt klart så har vi potentialen. Apropå skadefria, vi fick en långtidsskada på Oskar i Laxonen. Hur tänkte ni när det hände? Och då ser man ju direkt om man ska plocka in någon där. Men jag tycker ändå att vi har... Vi tog det beslutet att just då att vi tyckte att vi kunde funka bra med sex backar och titta och utvärdera lite grann hur juniorsidan ser ut på backsidan, och vi tycker väl kanske att inte riktigt är där på backsidan just nu på, så att vi skulle kunna lyfta på och få mycket speltid i A-lagssidan. Men nu har vi haft turen och inte fått ytterligare en skada. Så det har funkat över förväntan, tycker jag, med dem. Och vissa av dem tycker jag har tagit ett stort kliv. Och det har ju varit en bra möjlighet då för en spelare som till exempel Fredrik Allard, som inte fick den säsong förra året som man hade önskat. Och även Ludvig Jansson, för att kunna ta lite mer plats i SHL. Så är det. De hade fått garanterat lite mindre speltid om det varit så att vi i Laxholm hade varit här. Det blir positivt när han är tillbaka. Instagram-frågor och övervägning att plocka in en ny back. Ja, vi lite gör man ju det när man får en skada så det tidigt och vi bara är sju, så att vi har ju följt marknaden väldigt noga, men kände ju det att det hade inte gjort någonting heller om Sjöström eller Tukkala hade fått prova att spela någon match. Nu har vi ju hållit oss helt friska, men snabbt kan man ju få två skador till eller så, då måste man ju ta in en, så att vi har helt klart övervägt det och bevakat det väldigt nära och noga, men det har inte varit så det riktigt hett. Och vad säger ni om marknaden? Vad har funnits och inte funnits? Ja, det har ju inte funnits jättemycket spelare. Men någon enstaka nordamerikan och sådär. Och där var det någon finner som i Näckeve gick till Timrå nu och så. Men hade ju en ganska allvarlig knäskada i fjol. Och det är inte ett brett utbud under säsongerna. Men det börjar vi vara van med nu. Det har varit i flera års tid på samma sätt. Och nu börjar Oskar ju vara på väg tillbaka och träna på is och så vidare. Det ser bra ut. Det blir kul att få följa honom på närmare håll än vad jag har gjort förut. Han har ju trots allt gjort 29 poäng förra året, så det är positivt. Och så, ja. Ja, men det är kanske inte riktigt så nära som det ser ut. Okay. Här. Och det måste få läka ut ordentligt då, så att han är fullt redo. Så det är nog några veckor kvar ännu. Även om han ser jättefin ut på isen nu, så måste han jobba upp styrkan. De mäter ju innan så att de har koll på killarna vad de kan göra innan och så man vet när sen är en skada. Och procentsiffran måste upp i styrkan en bit innan han är redo. Från början så var det ju prat om årsskiftet och allt innan det kommer ju vara en bonus för oss. Ja, så är det ju. Det hoppas vi att han är där innan, men det är inte aktuellt i närtid heller. Och då har Gustafsson fått mata på i gammal stil och liksom ta mycket istid. Ja, jag tycker Erik har startat den här säsongen riktigt, riktigt bra. Han kanske, om man ska välja en, att han har varit vår bästa spelare. Så det är väldigt kul att Erik har studsat tillbaka. Han har inte varit dålig tidigare heller, men kanske inte haft riktigt lika bra säsonger som för några år sedan. Men nu tycker jag han är i kanonslag. Och dessutom har vi haft både Hardegård och Sällgren iväg med Tre Kronor. Det är ju både positivt och negativt att de hamnar i Tre Kronor. Det är ju en viloperiod för vissa som kanske får ledigt på 3-4 dagar. Då kommer de att få spela 2-3 matcher, så det är klart att det är positivt för dem. Men för just killen själv så kanske han har varit bra med några dagars vila. Och om vi då kikar på de nyförvärv som vi gjorde inför säsongen, om vi tar det finska paketet där med Normi, Koivistoinen och Levci, vad tycker du om det du har sett i inledningen av säsongen? Levci tycker jag har ju sådana spetskvaliteter som det är få faktiskt i SHL som har. Sen jobbar han hårdare och hårdare, och de
De ligger på honom ganska hårt för att han ska, han normalt sett kanske i Finland så kan han ha vila några byten och det funkar inte så i SHL. Men jag tycker att han har spetskvaliteter som är väldigt, väldigt bra. Koivistonen är ju sån spelare som inte syns så mycket. Jobbar stenhårt hela tiden. Jag tycker att han är mycket rätt i banan och alltihop runt omkring. Så jag är nöjd med alla finnar kan jag säga. Normi visar ju klassen här innan han fick en fotskada som han blev hämmad av. Sen gick det ju inte längre. Men att han har... Jag gillar hans... Att han alltid står upp och tjafsar lite grann. Mm. Och i toppen av poängligan så har vi Brian O'Neill. Vad säger du om honom? Man ser ju att det är en toppspelare i Europa. Det har ju varit i många år. Så att han är bra. Och det hade vi förväntat oss. Han ska vara en av våra ledande spelare. Så att vi är nöjda med hans här nog. Och två svenska killar i Lundin och Bromé. Bromé har gjort riktigt bra. Han jobbar ju väldigt hårt och skapar mycket, mycket chanser både åt sig själv och åt andra. Så att han kommer vara en nyckelspelare för oss även i fortsättningen. Och Albin har väl kommit in och gjort exakt det vi har förväntat oss. Jättebra kille och stabil tvåvägscenter och får ju sällan några rubriker och så. Men han är en duktig SHL-spelare som gör sitt jobb. Och nu när vi har väldigt offensivt viktade ytterforward så passar det väldigt bra att ha centrar som är lite mer balanserade så att kedjan kan fungera bra både offensivt och defensivt. Och en spelare som verkligen har tagit för sig, det är David Granberg som har kommit upp och ni har belönat honom med ett kontrakt också. Vad säger du om hans start på säsongen? Ja, det är imponerande att ta det som han har gjort tycker jag och våga. Våga att vara så duktig. Det är många som bara kommer upp kanske och lägger iväg puck och lägger sarg ut. Jag tycker att han tar tagit och håller puck. Och det har varit en ledande kedja tycker jag under säsongen på. Sen vet han alltid att en sån femmaske, de vet exakt vad de ska göra. Men det gäller att de gör det jobbet och det tycker jag att de har gjort. Och han är väldigt duktig. Det känns som väl sammansatt med Berglund och Hedqvist. Jag tänkte just för att det är lite ovanligt ändå att två så unga spelare är de som taktiskt är bland de bästa som jag tycker de har varit nu. Deras forecheck och mittzonspress har varit jättebra och de är den kedjan som oftast vinner tillbaka pucken högt upp i banan och är på rätt ställen. Och sen blir ju nästa steg att de ska producera ännu mer framåt och det är helt övertygad om att både Granberg och Hedqvist har kapaciteten att göra framåt här. Mm. Och sen fick vi se första SHL-målet från Is Wozniak. Ja, riktigt roligt att han fick ju mål så här pass tidigt. Han har ju fått ganska begränsat med minuter i SHL. Jag vet inte hur många han har spelat men det är nog 15 minuter eller någonting totalt sett. Så att, han är ju en riktig råtalang där han har unika egenskaper i både målskyttet och i passningsspelet. Så sen ligger han i hårdträning hos J20 för han behöver bli lite starkare och rejälare. Men det, så ska det vara också när man är född 07. Han är inte en vuxen man ännu men han är en otroligt intressant spelare inför framtiden. Mm. Och Instagram fråga, hur tänker vi kring juniorer och spela in dem i laget? Ja, jag är ju ny om en serie. Nu har vi ju två så jag tycker det ser jättepositivt ut på den sidan. Sen kanske det inte varit så genom åren men jag tycker fortfarande att det är inte bara att sätta in en massa juniorer. De måste ju visa att de ska vara där och nu har vi två. Och då glömmer man fort att de är juniorer men de är med i line-upen idag. Sen är det viktigt om jag ska se på nästa junior som ska in. Då måste ju den här junioren som är med idag, han ska ju ta ett kliv uppåt. Mm. Så det är ju viktigt att de fortsätter att utvecklas. Annars så kan det bli ett stopp i deras karriär om man säger. Men jag tycker att åldersstrukturen som vi har på juniorer som kliver upp är rätt. Mm. För att de ska hinna med de som är där idag. Om fråga från Instagram. Vad är bästa sättet för en produktiv junior att få ut sina styrkor i seniorsammanhang? Det tar lite tid. Det gör det. För det som Wozniak sa själv när han mötte HV att nu gjorde jag allting rätt, men ville inte göra något fel och det är helt rätt inställning. Jag måste våga lite grann men det gäller att ligga rätt i banan, det gäller att
lägger sarg ut när det ska behövas, lägger sarg ut. Så att de lär sig en del hårt i sig att de, hur de ska jobba för att komma in hit. Och det är klart att det är lätt att säga att han ska spela i en första line, men så funkar det heller inte riktigt. Så det gäller att de är mogna när de kommer upp. Mm. Och sen är det ju inte bara juniorer som behöver utvecklas, utan ni har exempelvis lånat ut David Lilja till Karlskoga i Hockeyallsvenskan när han gjorde bra ifrån sig. Ja, han har gjort ett bra. Det är viktigt att han får känna att han är med och bidrar och att han är med i topplinen där lite grann och sen kommer tillbaka med lite energi och nytt självförtroende här. Så det är viktigt för en själv. Mm. Och vi anser att det är viktigt givetvis att inte bara sitta på läktaren här, men det är viktigt att ha en bred trupp. Kan det bli aktuellt med fler utlåningar om vi håller oss skadefria? Ja, det är ju, vi måste ju ha speltid på dem, för det går inte att sitta på läktaren i flera veckor, det funkar inte. Ja, om vi då tänker lite med kontraktsarbete och så hur ser arbete ut kring kontrakt och befintliga spelare? Liksom, hur sköter ni det arbetet i vardagen? Hur mycket kontakt har ni med spelarna löpande? Ja, mestadels är det ju med agenter ändå som man jobbar. Nu är det en ganska intensiv period för oss med nästa års lag som det bygget är igång för fullt just nu. Och det blir lite alltid extra intensivt under uppehållen. Jag vet inte riktigt varför det är så, men framförallt agenterna tycker alltid att de uppehållen är viktiga. För vi kan ju egentligen lika gärna förhandla även på en matchdag på förmiddagen. Mm. Så att, men det blir av någon anledning så blir vi uppehållen, så att det just nu är det intensivt. Och hur ser normalt sett en sån dialog ut med en agent? Nej, det är ju att först höra vad spelaren tycker. Är det en ny spelare? Är Luleå ett alternativ för han? Och är det så blir det ju att för oss att försöka komma med ett bud till spelaren. Och sen återkommer ofta agenten och vill ha ännu lite mer pengar. Och sen får man bryta arm lite grann för att försöka komma överens i slutändan. Mm, och hur ser arbetet ut med våra befintliga spelare? Pratar med dem lite grann, tar in dem lite grann och frågar dem hur de ser på sig själv, hur de tänker på framtiden, sen får en liten bild utifrån det. Givetvis så ser vi om det är så att vi ser en framtid i Luleå, så, men vi försöker gå igenom de flesta och prata med dem. Hur pass öppen kan man vara med spelaragenter och hur pass öppen är de tillbaks med hur man tänker kring framtid? Det beror vilken nationalitet. Kanadiker säger ju oftast det du vill höra, kan jag säga. Men annars så tycker jag att vi har fört en bra dialog med dem som vi har pratat med nu hittills. Och de har talat om vad de vill och tycker och tänker. Så spelaren kan, jag tycker de ska vara öppna på det själva. Och vi försöker också vara raka och ärliga mot dem. Så det är en bra dialog, tycker jag. Och en Instagram-fråga är, hur balanserar man då unga, kanske lovande spelare som... Det kanske är större risk att man försvinner jämfört med äldre som kanske stannar kvar. När man tänker lagbygge framåt. Ja, de unga måste ju ändå vara här. För det är ju trots allt, om man ska balansera ekonomin lite grann, så är det ju positivt att få upp en ung kille. Även om man ska vidare i sin karriär över till andra sidan, så är det viktigt att vi tar hand om dem. Men det är helt klart det är en ekonomisk fråga också som gör att det blir positivt. Om vi då kikar på framtiden, hur ser ni på tränarsituationen? Jag har ju inte levt i den här, jag har inte levt i Bulan-världen, om man säger det. Men nu när jag varit här så tycker jag att hela den tränarkonstellationen som jag tycker funkar väldigt bra ihop. De jobbar bra ihop, jag har varit med på resor och tittat vad de gör i sin verksamhet och alltihop. Och jag tycker att de har energi och det är inte så att de har lagt någonting åt sidan, utan det jobbas hårt och den gillar jag. Så nej, jag tycker det är en bra tränargrupp. Mm. När kan vi börja presentera någonting när det gäller förlängningar och så vidare inför framtiden? Ja, idag tror jag att vi kanske har någon som har blivit klar precis. Och jag tycker Thomas som ny här får presentera vad vi har gjort. Ja, i målvaktssidan har vi skrivit 2 år med vård. Tycker jag är positivt. Vi har haft bra dialog. Engman har skött dialogen med agenten, men jag tycker att vi har målvaktstränare som har önskat att vi ska ha på det här sättet med han, och jag måste säga att vi
Gusten pratar sig varm för. Och jag tycker också att han är en otroligt duktig målvakt. Det är intressant att se hur han kommer att vara här i 2 år till. Mm. Så det är jättepositivt. Och det känns ju som att han har gjort en verklig resa tillsammans med Luleå Hockey de senaste, vad är det, 3 säsongerna tror jag. Ja, jag tycker att både Linda och Gusten är ju populära om man ser ut i Sverige. När man pratar med andra så tycker de att vi har ett bra sammansatt målvaktsteam här. Och det tycker jag är ett stort när han känner att han skulle vilja vara här i en tid. Och Lassinantti har utgående? Han har utgående och det är ju en dialog givetvis. Det är ju inte någonting vi vill ta bort utan det är ett bra målvaktspar i SHL helt klart. Så det, visst pågår det. Mm. Och inför den här säsongen som vi är inne på nu, då var backsidan intakt. Men om man tittar till nästa säsong, då är det i princip tvärtom. Det är Erik Gustafsson som är på kontrakt. Hur tänker ni kring helheten på backsidan? Ja, det är lite annorlunda att det är så pass många som har utgående. Så det är en hel del funderande hur man ska göra där. Sen är det många av våra backar som presterar väldigt bra, så att det kommer nog bli en del förlängningar, men även kanske någon ny naturligtvis på backsidan. Så att, vi har inte så mycket som vi kan komma med där ännu, mer än att säga att det pågår även där någon förhandling. Mm. Och på forwardsidan så är det en handfull spelare som har utgående kontrakt, exempelvis Omark, Kinnemin, Hedqvist, Lilja och Levci. Mm. Det är ju intressanta spelare allihop, helt klart. Så det är väl en diskussion vi ska ha framöver. Vissa av dem vill inte ha en diskussion än och vissa tycker det är bra att få prata av sig lite grann. Så det, men visst är det duktiga hockeyspelare allihop. Mm. Sen har vi en Instagram-fråga. Hur ser möjligheterna ut att få hem lite drömspelare som Lundeström, Lundqvist och Wallmark kommande säsonger? Är det rimligt? Nej. De går för bra helt enkelt, ja, där de befinner sig. Det gör de. Det är kul att se både Nisse och Lundeström i NHL. Ja, det är det. Jag har ju sagt att jag ska åka över, men det skulle vara kul att se en match med, när de möter varandra. Jag måste säga, Isak Lundeström, försäsongen när han var här och tränade så hade han tagit otroliga kliv. Han såg fruktansvärt bra ut. Så att det var kul att se han på det sättet, men tråkigt för oss. Jag sa redan att det är minst 10 år bort innan han kommer hem. Han har verkligen utvecklats och blivit rejälare i allt. Otroligt kraftfull i åkningen. Så han är alldeles för bra just nu. Men då har vi någonting att se fram emot. Långt in i framtiden. Så är det. Han har ju boende nu här och så. Så att jag är rätt övertygad om att Isak någon gång kommer att vilja spela här innan karriären är över. Men det är nog långt borta. Avslutningsvis då, hur går tankarna kring resten av nästa säsong? Ja, jag tycker att det gäller att vara skadefri. Och fortsätter vi ta små kliv så vi vill ju komma topp 6 och vi vill komma så långt som möjligt. Och då tycker jag att vi har ingredienser i laget som gör att vi skulle kunna ta ett bra kliv. Så det gäller att ligga rätt i tabellen och det gäller att de tar små kliv hela tiden tycker jag. Och det känns ju som att just tabellen är ju oerhört jämn. 2 förluster eller 2 segrar åt något håll så händer det grejer. Ja, jag märker det på medialt. Att det märks skillnad när vi vinner och förlorar givetvis. Men så är det för alla lag. Men det är positivt. Ja, stort tack Thomas och Ulf. Tack. För den här poddningen så lär vi återkomma i framtiden igen. Tackar.